Jenny, på Jennys bokstavliga vardag. Oj, vad konstigt jag lät. Ursäkta för det. Jag tänkte att det var läge att sammanfatta min booktubathon. Vad jag fick läst under den läsarlotten och så vidare. Jag fick läst hela 4. Eller jag fick läst klart hela 4 böcker. Det tycker jag var ganska bra faktiskt. Dock hade jag ju målet satt på 7 böcker, men det gick inte. Så vi kör! Första boken jag läste var När lammen tystnar av Thomas Harris. Det är del 2 i serien om Hannibal Lecter. Jag har inte läst något annat av Harris förut, eller om Hannibal Lecter. Den här boken valde jag med tanke på att man skulle läsa en bok och se filmen. Jag har inte sett filmen ännu. Men jag läste boken och jag älskade den. Jag tyckte den var så bra att det blev en 5. Det kommer en recension på den här boken på bloggen framöver. Håll utkik. För er som vill veta mer alltså, vad jag tyckte och tänkte om den. Sen läste jag en serie. Den gick under utmaningen påbörja och avsluta en serie. Eller läs en hel serie under Booktubathon, så att säga. Det var en trilogi. En trilogi. Fjärran äventyr heter trilogin. Första boken heter Fergus Crane. Jag läste den på svenska, ska tilläggas. De är skrivna av Paul Stewart och Chris Riddle. Den här ingick även i utmaningen läs en bok med bilder i. Ja, vad mer ska jag säga? Jag gav den en 3. Gillade den. Men den var ingen så här superduper bok. Men gillade den. Som sagt va, det kommer ett inlägg med en närmare recension på det hela framöver. Del 2 heter Corby Flood. Den här hamnade under utmaningen läsa en bok med rött på också. Den handlar om en tjej som heter Corby Flood. På en kryssning. Mer än så säger jag inte. Ni får läsa mer om den. Jag gav den en 3. Och sista boken som jag avslutade var Hugo Pepper. Den här tyckte jag faktiskt bättre om. Jag gav den en 4. Men som sagt va, det kommer ett inlägg med en recension på den här också. Sen så fick jag läst en typ 40 någonting sidor i The Linguist and the Emperor. Napoleon and Champollion's Quest to Decipher the Rosetta Stone av Daniel Meyerson. Tyvärr ligger boken där borta på soffbordet och jag orkar inte resa mig och hämta den för att visa er. Men om ni kollar i min att läsa video inför Booktubathon så kan ni se boken. Och ni kan även se den i inlägg som jag har skrivit där jag har sammanfattat dag för dag om Booktubathon. Så ja, totalt sett fick jag så avslutat 4 böcker. Väldigt bra tycker jag. Så fick jag läst totalt 727 sidor. Det kändes som att det gick lite bättre än under läsarlott sommar 2014. Och det gjorde det ju. Men mycket tack vare att de här böckerna, den här trilogin, den är väldigt lättläst med tanke på att den riktar sig till barn mellan 6 och 9 år. Det gör väldigt mycket vad man väljer för sorts bok när man under en läsarlott eller readathon. Så. Men jag är supernöjd. Jag fick läst mer än vad jag trodde. Och jag trodde dock, eller jag ville ju helst egentligen klara målet att läsa 7 böcker. Men det blev ju inte så. För en av dagarna under Booktubathon så var jag iväg på en roadtrip med en kompis. Och där försvann ju typ hela dagen. Jag läste väl kanske 70 sidor i Fergus Crane eller någonting under den dagen. Sen på helgen där så var jag och min man ute och åkte och vi hade bokat in oss på ett spa-hotell som vi njöt av. Vi hade alltså en minisemester om man säger så. Och då blev inte heller läst så mycket. Det var då jag läste i min faktabok The Linguist and the Emperor. Ursäkta. The Emperor. Och det blev inte läst mycket där som ni vet. 40 sidor någonting. Totalt på 2 dagar. Det är ganska lite. Lite, men ja. Vi sysslade med annat under lördag och söndag där så att ja, det blir som det blir ibland. Men jag är supernöjd. Jag har fått läst mer än vad jag
innerst inne faktiskt trodde att jag skulle få läst, om man säger så då. Så ja, hoppas ni hade kul, ni som var med, att ni fick läst bra böcker, att ni fick läst mycket, att ni fick njuta av läsningen helt enkelt. Ja, det var väl allt. Vi hörs en annan gång. Hej då!